kjørt opp til smait. Det var ut. Det er bare enden her. Du, han... Fyra, fyra! Fem av fyra, kom her! Fem av fyra! Nej, det kan kvittera! Ja, första matchen. Ja, det var det som avgjorde matchen. Ja, det var det. Jag var inte riktigt van. Så. Jag såg det, skotten föll inte riktigt som brukar. Här är det svårt också på trepoängsskyttet. Jag har inte riktigt nått fram. Vi måste skylla på boxningsmatchen innan. Ja, det är klart. Jag var utvilad. Jag hade sovit. Jag är imponerad av 7 av 10 straffar. Borde vara 10 av 10. Ja. Här bra spelat. Ja, ska jag fråga? Jag får fråga igen. Ja, en intervjufråga. En intervjufråga, okej. Okay. Ja. Jag ser mig själv som Christer Ulfbågen nu då, så vad... Nästa säsong, vad är planer? Är det Gothia som gäller? Och... Nästa säsong är det Gothia som gäller. Ja, nyförvärv. Nyförvärv har vi gott om. Vi har en från Helsingborg, Göransson. Ja, okej. Okay. Åkesson då? Nej. Åkesson tyvärr. Nej, dunkmonstret. Nej, dunkmonstret får vi vänta lite med. Sen måste jag få ställa... Får jag ytterligare en fråga eller? Ja, det får jag. Ja. Jag följer ju min bror, han bloggar om ditt och datten. Ja. Liksom, skrattar man åt han i basket-Sverige eller vad är... Nej, jag gillar det faktiskt. Det är inte många som har den entusiasmen som Jakob har, så det jag respekterar det. Nej, det är nog bra. Ja. Tack för matchen. Tack för det.